Det här är Lars. Han har varit undersköterska på vård- och omsorgsboende i Göteborgs stad i 11 år nu. Hej Larsa! Hej och välkommen till Fridkulla vård- och omsorgsboende. Nu ska vi in på min våning. Vad ska det bli av det här då? Hotellfrukost. Vi kör det en gång i veckan. Det är lite ägg och bacon, köttbullar och... Och melon! Melon, ja. Precis, två olika. Och lite fetaost och... Så det är grejer det. Fem stjärnor, lätt! Jajamensan. Jag är undersköterska. Åkte in på bananskal, jag skulle bara vara vikarie och sa aldrig vården. Men sitter jag 15 år senare. Hallå Britt-Mo. Hej, hej. Hur är det med dig? Jag har också utbildat snickare och så har jag varit lite fram och tillbaka men alltid kommit tillbaka hit. Jag tänkte att vi skulle ta P-glukos på dig. Okej. Okay. Stick i fingret. Ja. Det är ett bra jobb. Det ger mycket. Och det tar mycket. Men det är, i slutändan blir det underbart. Det är fint att jobba med människor. Man får hjälpa dem men man får så mycket tillbaka. Det är ett litet stick i fingret. Det är väldigt små så... fina nålar ni har nu för tiden. Ja, det är så det inte ska göra så ont, vet du. När skulle du vilja duscha? Ja, imorgon förmiddag innan lunch. Det blir perfekt att jobba. Så då är det mycket inriktat på individen, vad de har haft och gjort i livet. Så att man kan försöka återskapa det och förvara det. Och inte bara sjukdomarna då. Försöka ta bort så mycket från det onda då, till det goda. Korsvård i vimlar av segellilo. Är det kappsegling? Det är Bosse på andra sidan. Han spelar i baren. Ja, det vill jag gå och lyssna på. Ja, han drar vitsar och sjunger. Och vilket instrument då? Gitarr. Kan jag följa dig? Ja, tack. Då tar vi oss dit. Ja, bra, tack. Det är dans på Brännebrygga. En gammal... Vad händer nu, Lars? Ser du tre? Står här i baren som vi har byggt här själva på detta boendet. Men varför har ni en bar? Nej, vi tycker att det är allas rättigheter. Eller det är bara roligt att ha. Det är ju, de kan gå hit lite då och ta ett glas öl eller vin och bara njuta och ta det lugnt. Vad gör du mer på dagarna? Det är ju att hjälpa dem, stötta dem i vardagen. Och det är ju allt från påklädning till inkontinensbyte, mediciner och insulin och sådana grejer. Men det är ju inte största delen av dagen. Det är ju... Vi gör mycket aktiviteter och utflykter också. Hur är Larsa på jobbet? Att jobba tillsammans med Lars, det är enkelt. Han är både en glädjespridare, men han är även väldigt mycket ordning och reda. Han är en väldigt duktig undersköterska. Han gör jobbet lätt för oss alla, skulle jag säga. Vad är Fridkulla för ställe då? Ett hus fullt av kärlek, skulle jag säga. Vi tycker om varandra, vi tycker om våra hyresgäster. Vi gör saker lite annorlunda än vad många andra gör. Vi vill se hyresgästen som en person. Och inte bara ett bistånd eller en sjuk person som bor här, utan vi vill se hela hyresgästen. Så gänget. Det är väl det vi är mest stolta över. Att vi försöker varje dag plocka fram det bästa i våra hyresgäster. Hallå, välkomna, välkomna. Så är ni redo då? Ja, visst. Ja. Vad har du på gång nu då? Nu ska vi spela bingo. Det är en uppskattad aktivitet här. Konstigt nog. Jag tror det var utdött, men de gillar att vinna. Och så är ni fan och fuska. Då kör vi då. Det är det, ja. Niklas, 39. Mm. Ingen bingo än så länge. Nej. Jaha, slut för idag. Hur har det varit? Jättebra. Jag har varit görnöjd med allt som har hänt idag, så att det känns gott att kunna gå hem. Sen är det ju fredag också.